really do leave. Let's go. Am I more like Cain, full of hatred till my brother is slain? Or am I more like Jezebel, sexual in all my ways? Think about it. Am I more like Mary, pure holy till I lay in the grave? Or am I more like Abel, able to please count my ways? Think about it. The Bible was rewritten and the writers put me in it. What would they say about my private life? What would they say? Would they say that my commitment to the ministry was strong, but that I never spent time with my wife? What would they say about my character? Would they say I was arrogant and American, full of myself? How would they write about my parents? Anti-aircraft FTV. Jag är en missil. LOL, hahaha. På banken, där har folk kostym. På banken, där tar man en nummerlapp. På banken, wow, då kan man ta ut sin lön. Jag är anden i bankvalvet. Pengarna är slut. Och filmen lika så. Hej då. 2 elefanter balanserade på en liten spindeltråd. Det tyckte de var så intressant, så de gick och hämtade en annan elefant. 2 elefanter balanserade på en liten spindeltråd. Det tyckte de var så intressant, så de gick och hämtade en annan elefant. 4 elefanter balanserade på en liten spindeltråd. Det tyckte de var så intressant, så de gick och hämtade en annan elefant. 5 elefanter balanserade på en liten spindeltråd. Det tyckte de var så intressant, så de gick och hämtade en annan elefant. 6 elefanter balanserade på en liten spindeltråd. Det tyckte de var så intressant, så de gick och hämtade en annan elefant. 7 elefanter balanserade på en liten spindeltråd. Och sen gick tråden av.